Wow, 28 000 människor som sjunger allsång till Främling. Helt overkligt. Nu är det dags för programmets viktigaste ögonblick. Vi ska få veta vem av de 10 artisterna som får representera Sverige i Eurovision Song Contest. Ni har alltså lika många poäng att dela ut som alla jurygrupperna tillsammans. Det vill säga 473 poäng. De här poängen fördelas procentuellt mellan de tävlande artisterna beroende på hur ni har röstat. Om ett bidrag fått 10% av era röster så får det 10% av era poäng. Efter att våra europeiska jurygrupper har röstat så ser vi att vi har Robin Stjernberg i ledningen med Ulrik Munter som tvåa just nu. Nu ska vi se hur ni där hemma har röstat, och här har jag det. Det gyllene kuvertet som ska öppnas med mina svettiga nervösa händer. Ska vi se. Okej. Ja. 2,6% av rösterna, vilket motsvarar 12 poäng, går till melodi nummer 2, Skyline med David Lindgren. ...3,7% av rösterna, vilket motsvarar 18 poäng, går till melodi nummer 3, Falling med State of Drama. 6,7% av rösterna, vilket motsvarar 32 poäng, går till melodi nummer 7, en riktig jävla slager med Ravajax. 8,5% av rösterna, vilket motsvarar 40 poäng, går till melodi nummer 6, Bed on Fire med Ralf Gyllenhammar. 8,7% av rösterna, vilket motsvarar 41 poäng, går till melodi nummer 8, Copacabana med Sean Banan. 9,4% av rösterna, vilket motsvarar 44 poäng, går till melodi nummer 1, Tell the World I'm Here med Ulrik Munter. 10,4% av rösterna, vilket motsvarar 49 poäng, går till melodi nummer 5, Only the Dead Fish, Follow the Stream. 9,4% Tell the World I'm Here. Men 3 bidrag har ännu inte fått sina poäng av er där hemma. Och det handlar om... Anton Ewald. Robin Stjernberg. Och Yohio. Då går vi vidare med, ja jag snor här, 12,5% av rösterna, vilket motsvarar 59 poäng, går till melodi nummer 4, Begging med Anton Ewald.
Då är det bara två artister kvar som inte fått sina poäng. Det är Robin Stjernberg och Yohio. Och det bidrag som fått näst flest röster av er tittare, nämligen 15,8%, vilket ger 75 poäng. Ja, det rinner nu. Jag är förkyld. 75 poäng. Nu är det seriöst ögonblick här. 5,8% av rösterna, 75 poäng, går till melodi nummer 9. Jo, med Robin Stjernberg. Just nu ledningen har vi Robin Stjernberg. Räcker poängen till Yohio för att gå förbi och vinna? Med 21,7% av rösterna, vilket är 103 poäng, går alltså till Yohio Heartbreak Hotel. Vilket betyder att vi har en vinnare! Sverige, ni gjorde det. Vi har en vinnare. Det är nu klart att Robin Stjernberg ska representera Sverige i Eurovision Song Contest 2013. You har Robin skrivit tillsammans med Joy och Linnea Deb och Joakim Harestad Haukås. Här väntar fjolårets vinnare Loreen med Sångfågeln. Inte kvala i någon av de två semifinalerna, så det är först i den stora finalen den 18 maj som Europa får se Robin sjunga. En final som kommer visas i över 40 länder, inklusive Australien. Eurovision brukar kallas för världens största underhållningsprogram och ses av över 100 miljoner människor.